perfektionister. Och nu är de här. De heter Meshuggah! Hej och god kväll, alla sockersjuka CP:n. We'll be right back.
Tack så mycket. Tack, tack. Tackar. Vad sa du? Säg det en gång till Tordjävlar. Superjävlar! Okej. Fortsätter med en låt som heter Transfiction. Thank you.
Ska vi köra?
Honolulu chicken shit? Eller ska vi köra knep och knåp, analcyklop? Eller ska vi köra... Fista mig i ansiktet. Det är också ganska bra. The problems med guran. Ja, vi kör Future Breed Machine. Snart.
tackar. Nu är det som vanligt man ska spela att ingenting fungerar. Fortsätta låta som ett sickening. We'll be right back.
Tack! Tack så mycket.